God kväll, Tom. Uh-huh. Vilken fin julgran. Åh, så vackert. Det verkar som att Tom inte är den enda här som pyntar inför julen. Hej Chuck, vad gör du? Mm-hmm. Du pyntar gatorna i Bilköping inför julen. Ja, det var väl det jag trodde. Mm-hmm. Det verkar som att du har pyntat tillräckligt här. Nu mm-hmm. åker vi till en annan gata, eller vad säger du? Mm-hmm. Åh nej, Chuck. Vad är det som händer? Mm. Det verkar som att du har gått sönder, Chuck. Mm. Vilken dålig timing. Mm. Du skulle ju dekorera hela staden tills imorgon. Tom! Du, Tom! Koiliften Chuck har gått sönder. Han behöver din hjälp. Skynda dig, Tom. Han förväntas dekorera hela staden innan det blir morgon. Titta, Chuck. Tom har kommit för att rädda dig. Härligt. Nu åker vi tillbaka till verkstaden, Tom. Så, vad gör vi först, Tom? Motorn ser konstig ut. Eller hur, Tom? Batterier. Det är en massa batterier för bara en bil. Eller vad säger du, Tom? Titta på det här. Där finns ingen bensintank. Självklart, Tom. Chuck är en elbil. Han behöver inte bensin för att kunna köra. Han behöver ström. Mm-hmm. Tyvärr har bara Tom ett eluttag. Så först måste vi dra ut sladden till julgransbelysningen. Och nu sätter vi i den här kontakten så att Chuck får lite energi. Det funkade, killar! Det här är fantastiskt! Självklart, Chuck. Vi har ingen tid att förlora. Nu åker vi tillbaka till staden och avslutar dekorationen av gatorna inför jul. Mm-hmm. Tom, skulle du kunna hjälpa Chuck med detta, du också? Mm-hmm. Det här är fantastiskt. God jul allihopa. Ho ho ho. Hej Carrie, vad gör du för något? Tar du med dig godis till lekplatsen? Mm-hmm. Det är ju kanon. Hej Gary, hur är det med dig idag? Samlar du ihop sopor? Det är jättebra Gary. Det är viktigt att hålla Bilköping rent. Vad är det som är fel Gary? Kan du inte röra dina hjul? Sitter de fast? I vadå? Tuggummi?
Åh nej! Du, Carrie, stanna! Jag tror att vi har ett problem. Det är tuggummi över hela gatan. Oroa dig inte, Carrie. Jag hämtar bärgningsbilen Tom. Tom? Du, Tom! Godisbilen Carrie och sopbilen Gary har problem. Kan du hjälpa dem? De är nära lekplatsen. Hej allihopa! Här kommer Tom. Var kommer tuggummit från, Tom? Läcker Carries tuggummitank. Det bästa att vi fixar till det snabbt innan det rinner ut mer tuggummi på vägen. Tejp? Kanonbra idé. Det borde täta till hålet så länge. Ska vi ta med oss Carrie tillbaka till verkstaden, Tom? Inte. Varför inte? Du har rätt, Tom. Vi måste städa bort tuggummit från vägen och hjälpa Gary så att han kan röra sina hjul igen. Vet du någon som skulle kunna hjälpa? Frank? Du, Frank! Bärgningsbilen Tom behöver din hjälp. Kan du komma snabbt? Han är nära lekplatsen. Den här vägen. Hej allihopa! Här är Frank. Frank, kan du använda din brandslang för att städa upp på gatan? Snyggt jobbat, Frank. Vi ses snart. Nu ska vi bärga bort Gary från det här klibbiga tuggummit. Fantastiskt! Nu kan Gary återgå till sitt arbete. Hej då, Gary! Snyggt jobbat! Hur ska vi göra för att laga läckan, Tom? En svets! Bra idé! Är det allt vi behöver? Skyddsglasögon? Såklart! Vi fixar till det ordentligt så att vi inte kan läcka ut mer tuggummi på vägen. Kanonbra gjort! Är det något mer vi kan göra för Carrie, Tom? Vad har du i burken, Tom? Tuggummimassa! Jättebra idé! Då kan Carrie göra mer tuggummi. Nu fyller vi på Carries tuggummitank. Känns det bättre nu, Carrie? Är det något mer vi kan fixa, Tom? Bra idé! Vi städar bort allt det där tuggummit som har läckt. En svamp? Perfekt! Nu tar vi bort allt tuggummi.
Bra gjort, Tom. Carrie ser ut som om hon vore ny. Är hon klar för att fortsätta arbeta? Vad sa du? Godis. Jag tror att Carrie säger tack, Tom. Hej då, Carrie. Hej då, Tom. Vi ses snart. Hej Harvey, vad ska du göra idag? Skördar du grödor till marknaden? Mm. Vilken härlig solig dag att vara ute på fältet. Åh nej, det där låter inte bra. Det är bäst att vi ropar på bärgningsbilen Tom. Tom, skördetröskan Harvey behöver verkligen din hjälp. Där är pickupen Pickle. I listen Pickle, det finns ingen tid att prata nu. Harvey har problem. Tom måste åka till fältet och hjälpa honom. Upp med hakan, Harvey. Här är Tom. Han ska boxera dig till verkstaden. Inte. Harvey skulle inte få plats i din verkstad, så du måste laga honom här. Kanonbra idé. Vi frågar Pickle om hon kan åka till din verkstad och komma tillbaka med lite verktyg så att du kan ordna till Harvey här. Pickle. Du, Pickle. Pärgningsbilen Tom behöver din hjälp. Kan du åka till hans verkstad och komma tillbaka med lite verktyg så att han kan hjälpa Harvey? Nu är vi framme. Vad ska vi ta med oss tillbaka till Tom? En skiftnyckel? Visst, jättebra idé. En hammare? Nej, du har rätt. Den behöver vi inte. En tång? Ja, den behöver vi. En skorstensborste? Är du säker på att vi kommer att behöva den? Okej, då tar vi med den för säkerhets skull. En vaskrensare? Ja visst, den kan säkert komma till användning. Har vi allt nu, Pickle? Härligt! Nu åker vi tillbaka till Harveys fält. Titta mina vänner, Pickle är tillbaka med verktygen. Nu sätter vi igång. Vad är det som är fel, Tom? Ska vi ta en titt inuti? Åh nej! Det är en sten där som blockerar maskindelarna. Hur ska vi få ut stenen, Tom? Ska vi använda vaskrensaren? Bra idé! Det kan faktiskt funka! Och dra! Fungerade det? Snyggt gjort, Tom! Kanonbra jobbat! Är det något mer vi kan göra för att hjälpa Harvey? Härligt! Vad är det? Åh nej! Det verkar som att Harveys skärare har skadats på fältet. Oroa dig inte, Harvey. Tom kommer att kunna hjälpa dig. Vilket verktyg ska du använda, Tom? Skiftnyckel? Inte? Okej, vi försöker med något annat. Vad finns det mer på hyllan? En tång? Den ser perfekt ut. Vi försöker med den. Perfekt, Tom. Snyggt jobbat.
Vilken otäck hosta du har, Harvey. Finns det något du kan göra för att hjälpa honom, Tom? Bra idé, Tom. Vi rensar Harveys rör. Det är inte konstigt att du hostar, Harvey. Titta på all den här säden. Det är mycket bättre. Hur känns det, Harvey? Mm-hmm. Bättre? Mm. Ja, det är ju kanon. Är Harvey klar för att börja jobba igen? Mm-hmm. Kanon. Hej då, Tom. Hej då, Harvey. Vi ses snart. Vad har du där, Matt? Munka till munkdagen. De ser jättegoda ut. Mm-hmm. Har du några med strössel? Akta dig. Den där bilen kör för fort. Skynda dig, Matt. Stoppa honom. Åh nej, dina munkar. Akta dig, Marley. Akta dig, Henrik. Det ligger munkar på hela vägen. Kära någon, är ni båda okej? Det är bäst att vi kallar på bärgningsbilen Tom. Vi behöver hans hjälp med att laga er båda. Hej Tom! Har du fullt upp? Jag ser att du bakar. Marley och Henrik råkade ut för en otäck olycka. De behöver din hjälp. Kan du komma? Kanon! Då kör vi! Oroa er inte. Tom är här. Jag sa ju att han gärna hjälper till. Vilken röra. Det blir nog lättare att laga dem i verkstaden, Tom. Du behöver köra två gånger. Är det okej, Marley? Okej, vi skyndar oss. Vad bra, Tom. Där är du ju. Henrik kan vänta tålmodigt. Okej, Tom. Nu ser vi till att laga dem. Måste du skynda dig? Du har rätt. Du bakade ju något i ugnen. Vi vill inte att du bränner vid det. Det bästa är att vi sätter igång. Kära någon, Tom. Du råkade sätta Marleys stora monstertryckhjul på lilla Henrik. Henrik? Henrik, det där är Marleys hjul. Inte dina. Henrik, kom tillbaka. Henrik, lyssna nu ens på oss. Var är du på väg? Kom tillbaka. Jag är ledsen, Molly. Henrik har helt enkelt lite för roligt. Det är inte ofta en liten bil kan låtsas vara en stor monstertruck.
Henrik, allvarligt talat, gör du donuts i gräset? Det var ju de som skapade det här problemet från första början. Du har rätt, Tom. Henrik, du kan inte behålla saker som inte är dina. De där hjulen tillhör Marley, inte dig. Hur skulle du själv känna om någon tog något som tillhörde dig utan att fråga? Ska du ge tillbaka dem? Bra, det är det bästa du kan göra. Vi åker tillbaka till Toms verkstad. Det där är mycket bättre. Hur känns det, Marley? Tack för att du gav tillbaka däcken till Marley, Henrik. Det var stort av dig. Vänta lite, Tom. Ugnen. Gjorde du klart det du höll på med? Munkar. Någon som är hungrig. Come on.